Hej och välkommen tillbaka, det är Nick och Graham igen. Jag ska gå igenom avrundning av värdesiffror. Det ingår i problemlösningar, en bok för matte 1a och matte 1b. Säkert matte 1c också. Vi pratar om avrundning och värdesiffror eller gällande siffror. Vi ska först fortsätta med värdesiffror. Till exempel, jag har en siffra som är 7,03 till exempel. Den här har tre värdesiffror. Tre stycken är det. Det ingår den där nolla. Så länge det är inuti, de icke-nolla siffror då. Och sen vi har 7,30. Och det är också 3. Så efter det går. Efter de icke-nollor. Och det finns en nolla. Det är fortfarande gällande siffror. Men om vi har 0,03. Då är det bara en gällande siffra. Därför det före. Om det finns ingen som icke-nolla före dem. Det är bara den här som är gällande siffra. Men däremot om jag skriver 0,030, då blev det 2 gällande siffror eller värdesiffror som vi har. Varför jag vill gå igenom den här? Därför att på nationellt prov kanske säger de avrunda den i 2 värdesiffror till exempel, inte 2 decimaler. Så det är därför. Okej, avrundningsregeln. Om vi har till exempel i en bok så har de tagit 6,357. Och vi avrundar här till tre värdesiffror, säger jag. Sen 2 värdesiffror. Och sen en värdesiffra. Vi har 3 stycken då, som vi kan tänka. Just nu vi har 4 värdesiffror. Regel är här. Vi har 1, 2, 3, 4. Så behåller avrundningssiffra. Siffra. Vad är avrundningssiffra då? Okay, det beror på, till exempel i den här, exempel som vi har här, kanske ta en annan penna där. Vi har 3 värdesiffror vi ska ha, så 1, 2, 3. Den här är vår avrundningssiffra. Då ska vi titta på den siffra som är bredvid. Så vi har 7. Om det är 5, 6, 7, 8 och 9, så höjer vi vid avrundningssiffra. Ett steg. Eller adderar vi 1. Så vi adderar 1 här. Plus 1 där. Så i 3 värdesiffror så har vi 6,36. Två värdesiffror, det betyder att det här är vår avrundningssiffra. Vi ska titta på den som är höger, som är 5 just nu. Så vår 2 värdesiffror just nu är 6,4. Vi adderar 1 där. En värdesiffra. Så har vi 6 som är avrundningssiffra. Och vi tittar på höger av den. Det är bara 3. Så behåller vi. Så har vi 6 där. Ska vi titta på några exempel då?
6175 eller 6,175. Vi skulle avrunda den till A, heltal, det vill säga vår avrundningssiffra är 6. Så vi tittar till höger, då blir det bara 6, därför att ettan är här, 1, 2, 3, 4, vi behåller. Vi tittar på B. En decimal, eller två gällande siffror, exakt samma som den här. Så ska vi titta på vår avrundningssiffra är 1. Vi ska titta den siffra till höger, det är 7, så höjer vi den, så blir det 6,2. Vi tittar på C. Vad säger C? Hundradelar, eller tre gällande siffror. Så vi tittar på den här kanske. Så. Den här är vår avrundningssiffra. Siffra, inte siffra. Siffra. Då tittar jag den som är höger. Då blir det 5 där. Och då höjer vi en till. Så 6,8. Så jag hoppas att ni förstår det. Hur avrundning funkar. Jag tror jag stannar där och som sagt jag ska lösa alla uppgifterna igen i det här avsnittet. Och om ni fastnar så ja, titta på dem. Lösningsförslag som jag har.